Vad har ni kommit fram till vid styrelsemötet? Ja, vi har suttit i 6-7 timmar då och försökt att få upp det här, och vi har väl egentligen kommit fram idag till två saker. Vi ska inte glömma, vi har jobbat i många dagar innan, åtminstone en vecka sedan vi kom in i det här. Men vi har kommit fram till två saker. Det ena är att försöka göra en räddningsaktion som vi har gått ut med nu på eftermiddagen. Och vad jag såg nu så hade vi nog dragit in 50 000 här på 1,5 timme, och det är ju fantastiskt. Det krävs en hel del för att komma upp i egentligen de 2 miljonerna som vi behöver. Och det andra är ju naturligtvis att vi jobbar med de företagen som är våra partners och leverantörer och så vidare, så frågar om de på något sätt kan hjälpa oss i den här stunden. Så att det är väl det som vi huvudsakligen har försökt jobba med idag. Så vi gör vad vi kan just nu för själva rädda stunderna, rädda situationen när inte kommunen kunde hjälpa oss. Och hur ser det ut? Hur tror du att det blir? Tror du att ni kan rädda Ängelholm? Alltså, vi jobbar för att rädda Ängelholm, men det är väldigt mörkt. Jag vill ge rätt så små utsikter ändå. Lyckas vi med detta så är det fantastiskt. Och då, men vi har väldigt kort om tid på oss. Vi pratar dygn förmodligen. Så att, det gäller hårt arbete varje dag. Det är, många tycker nog det är ett väldigt unikt grepp att man gör så här. Att man går ut på detta sättet för att rädda en klubb. Hur ser du på det? Alltså, vi fick egentligen idén när folk från västkusten och Sundsvallsområdet hörde av sig till oss och liksom sa, kan vi hjälpa till på något sätt och så vidare. Och då inser vi ju också att det här berör ju väldigt många människor förutom ängelholmarna. Så att därav kom idén, och vi är i den situationen, så vi lämnar ingen väg oprövad. Har ni fått indikation från klubbarna, så du sa indikation från Sundsvall och Ljungskile om att det liksom kan finnas pengar och att pengar hämtar där? Ja, inte så att det finns stora företag som går in och så vidare, men privatpersoner och så vidare tror jag över hela landet har ett intresse av att Superettan får ett värdigt avslut 2014. Mm. Och liksom, hur tror du liksom framtiden för Ängelholm då? Hur ska ni få ihop detta 2 miljoner på så kort tid? Det vill jag gärna prata mycket och länge om egentligen, men över tröskeln måste vi komma, för annars har vi ingen framtid. Men det finns en potential, tror jag, i Ängelholm. Det är faktiskt den tredje bästa klubben som oftast glöms bort. Och minst om vi tittar på tabellen efter MFF och HF så ligger Ängelholm högst upp. I en region med 1,2 miljoner invånare, om vi jämför med andra regioner i Sverige, så rimligtvis borde vi kunna ha ett elitlag även i Ängelholm, tycker jag. Men att man går ut så här och vädjar till fotbollsvänner över hela landet, har ni fått någon indikation på att folk är intresserade? Ni har lite känsla av att det är några klubbar eller några som är lite på G att ge pengar? Alltså, vi har ju både lycksökare och några mer seriösa har ju hört av sig naturligtvis. Så att det hoppet finns ju fortfarande, men då måste jag säga att tiden rinner. Hör gärna av er fort i så fall. När är deadline? Ja, det kan jag inte säga än, men det bestämmer vi inte enbart själva, utan det kan ju vara någon annan som tycker egentligen att jag inte fått mina pengar och nu sätter jag er i konkurs, så att vi lever under det hotet också. Vad är det som gör att du orkar då? Ja, det är energin av att lyckas. Det är där jag skapar energin, och ja, också när jag får komma ut i naturen. Supportrarna gav den här idén om det här. Vad var det som gjorde att ni lyssnade på dem? Ja, men det är självklart. Alltså, det finns så många, fantastiskt många fotbollsmänniskor i hela Sverige. Jag har fått många samtal under de här dagarna, och de ger mig också energi naturligtvis att driva det här vidare. För jag inser hur viktigt det är för svenska fotbollsfolket. Fotbollen måste kunna leva i hela Sverige.